Ja, det är många frågor och också många diskussioner här bland doktorerna. Det är ju så att vissa saker är ju inte bara svart eller vita, ja eller nej. Och vi kan väl säga det när det gällde det som Helena Papparis pratade om, att man kan vända sig även till vårdcentraler, eller vad ska man säga? Ja, normal, enkel så kallad hypotyreos eller hypotyreos, de här som har underproduktion och struma och så vidare, den går man till en husläkare och de sköter det här. Men är det någon komplicerad historia som delvis Helena hade här, då bör man gå till den, det var det jag menade. Mm. Plus att inför en graviditet och det kan vara komplicerat och de fortfarande ska ställa in proverna, då ska man helst ha i alla fall kontakt med någon specialist. Det var det som är viktigt. Det bra, då fick vi det sagt. Och dessutom så är det så att det har kommit in väldigt mycket frågor också kring alkohol. Det verkar vara ett stort intresse. Anita Persson frågar, alkoholfritt rödvin är bra. Man får i sig järn, slipper att bli fet som man blir av alkoholen. Ja. Ja, nej, alltså visst, man får i sig en viss mängd av rödvin och det finns ju pratat väldigt mycket också att rödvin har antioxidanter framförallt. Det är det man brukar prata om, något som heter revastinol. Mm. Och den är en stark antioxidant, men man har kommit underfund om på senare år att det är faktiskt alkoholen som har de här i en liten mängd som har de här positiva effekterna med hjärt-kärlsjukdom, diabetes. Sen hjälper det säkert de här antioxidanterna i rödvin, men det finns faktiskt också sådana i vissa vita viner. Också till på kärlväggen att det har en positiv effekt. Fast det var det där att man skulle dricka så där lite, ja, lite då, sen, då, annars blev det precis så tvärtom. Det är inte så starkt, man överdriver lite grann den här nyttigheten med rödvin. Men... Här är det en Rosmarie-hjälm, Rosmarie-Therese-hjälm till och med. Ja, hej, jag undrar vad man kan göra åt vänner som dricker nära sina barn. Och då undrar jag, ska man gripa in och tåla att man inte ska göra det när man har barn med, eller ska man låta det vara? Dricka ett glas vin när man har barn i närheten, det är väl inte så? Nej. Jag tycker att det är delvis en svår fråga, men det man behöver veta mer, vad är det för familj, vad är det för situation och hur ser föräldrarna på det här? Det är mängden tycker jag. Ja, men alltså, vad har föräldrarna för inställning och så? Det är lite komplicerat. Mm. Och sen också, det är farligare rökning när barnen är småbarn, har man runt omkring sig. Så det för de får i sig också gift. Fast det är väl ganska vanligt att folk går ut och röker nu för tiden, så det hoppas vi verkligen. Men jag kan tänka mig att det här är någon som kan överkonsumerar för mycket, så det blir tokigt. Ja, då är det en olika annan sätt. Och det är inte bra. Här står det, snälla ni, ta upp och varna för alkoholkonsumtion efter gastric bypass. Operation, det vill säga att man förminskar magsäcken. Alkoholen går rakt ut i blodet och man blir snorfull efter ytterst liten mängd. Ja, det stämmer ju. Och det otäcka är faktiskt att man har kommit underfund om att väldigt många som har gjort de här magsex och förminskningarna för att gå ner i vikt, de byter ju sitt matmissbruk till alkoholmissbruk. Det håller man på att undersöka och kommer underfund om att en del gör så. Då dricker de sig berusade av det här istället. Och det är ju hemskt och det där måste man ha koll på. Och det är ett stort problem med det här. Och visst är det så. Mm. Jag är gravid, säger en här, väldigt lycklig för det. Men nu är jag så orolig för min lilla ärta. Eftersom jag inser att jag måste ha druckit minst 2 gånger sedan hon blev till. Förmodligen innan hon ens visste att hon var gravid. Och hur skadligt är det? Egentligen en staka gång som man inte vet om. Man kan inte säga att det kommer att påverka eller någonting, absolut inte. Men när hon vet nu att hon är gravid, då ska hon undvika alkohol resten av graviditeten. Det tror jag många har förstått. Jag är lite orolig för att jag dricker för mycket. Jag har en underbar familj och älskar mitt jobb och har egentligen inga andra bekymmer än att jag tycker mycket om att dricka vin, särskilt under helgerna. Jag sökte hjälp på en beroendemottagning och där tyckte de att jag var för frisk för att få hjälp. Men jag är orolig att det till slut går så långt att jag inte kommer vilja söka hjälp. Nej, men där hänvisar jag då till mina egna kollegor, till allmänläkaren, till husläkarna. Det här är absolut en uppgift för dem och jag tror att patienterna kan känna sig
både välkomna och får väldigt, väldigt bra hjälp här hos oss, alltså på vårdcentral och liknande. Det är precis det. Den här personen har ju dessutom sett problemet, så att det gäller bara att få någon som bygger som upp det. Tar man det på allvar om man söker på en vårdcentral? Ja, jag uppfattar att det är så. Vi man behöver dessutom, ett stöd. Ja, vi har dessutom startat kurser om det här bland allmänläkare i Sverige, så vi ligger i frontlinjen tycker jag. Sen är det, finns det frågor också kring alkohol och idrott, det vill säga dagen efter. Det var ju det jag tänkte på när jag såg hur hårt folk festar och sen upp i liften och åker ganska tufft. Det är ökad skaderisk, den saken är definitivt. Och men det är mer att man är dålig... Man har dålig balans, men även att man klarar inte musklerna så bra. Man vet att man blir muskelförsvagad dagen efter. Och det finns också till och med så pass att upp till 3 dygn efter en rejäl festkväll så har man hämmad muskeltillväxt. Man får sämre koordination och det gäller ju idrottare på toppnivå. Men dagen efter, det är meningslöst att träna. Och man vet också att alla tillväxthormoner som styr muskeltillväxt och även återbildar muskler efter ett hårt träningspass, de minskar. Så det är definitivt inget bra att träna eller anstränga sig efter en rejäl fest. Och det räcker med så pass lite som 3-4 glas, så är det så. Det måste vara också omdömesförmåga och koncentrationsförmåga. Ja, det är också bedövad. Man vet att de som dricker och så vet man att skaderisken ökar markant. Det är flerfaldigt som de här idrottarna. Man tror inte, man vet om att man ska inte träna dagen efter. Mm. Men det som inte så många vet om som man har funnit på senare år, det är att det kan vara till och med 2 dagar efteråt, definitivt 2 dygn efteråt. Man bygger inga muskler. Nej, och man kan bli lättare skadad. Det ska man vara medveten om i sammanhanget. Struma, det är faktiskt en pappa som undrar om hans 10-åriga dotter kan ha struma. Kan det börja så tidigt? Jag skulle nog våga mig på svaret nej. Därför att struman, om man har den medfödd så har vi hittat det redan i de här proverna man tar på nyfödda barn. Hon har nämligen gått upp den här 10 år kraftigt. Det finns enstaka som faktiskt kan få det. De kan drabbas av det här tidigt, men det är väldigt fåtal. Då är det bättre att gå och ta ett blodprov. Ja, om man då misstänker det så ska man naturligtvis gå till någon som bedömer det. För det finns ju ofta andra symptom och så vidare som man ska värdera. Men det finns faktiskt enstaka barn. Det är framförallt i tonåren annars, efter puberteten. Efter puberteten, och vi har ju börjat prata om också att puberteten, alltså börja, att det puberteten har sjunkit åldern för puberteten. Så det kan vara att hon har börjat komma i puberteten samtidigt. För det pratade du om, 10-11 år, inte är helt ovanligt idag. Så det är det. Struma har kommit frågor kring också, ännu fler. Jag har nyligen fått diagnosen hypotyreos. Och har börjat ställa in mig på mediciner. Än så länge har jag inte märkt någon skillnad. Jag är alltid trött och energilös, drar på med infektioner och kroppsverk. Har ni några tips? Vad är det för något förresten? Det tar lång tid. Diagnosen. Det där är en struman underfunktion. Mm. Men det tar ganska lång tid, åtskilliga månader innan. Man tar ju väldigt långsamt upp det här hormonet. Man kan inte ge för mycket direkt. Och det beror på var i den serien som den här patienten var hon befinner sig. Är det tidigt i behandlingen kan nog symptomen ligga kvar. Har de blivit inställd så att de står på rätt dos och fortfarande trött på samma sätt, då måste man gå vidare med det. Mm. Man brukar säga att det tar minst ett halvår. Då har det gått väldigt snabbt att ställa in där. Oftast ett helt år. Ett år. Det är alltså normala att ställa in, tyvärr. Så det är väldigt långsamt. Men då ska man ha klart för sig att ofta har det här utvecklats under lång tid. Och därför tar det så lång tid att ställa tillbaka. För man kan inte bara sätta en hög dos. För då blir det som då får man överproduktionssymptom. Så man mår jättedåligt. Mm. Och det kan också vara farligt för hjärtat. Just. Och det finns massa andra. Så därför är man försiktig och trappar. Det hörde ju på Helena också. Att hon trappar ju fortfarande upp den här medicinen. Och det är just för att man inte ska få de här överproduktionsproblemen. Hörrni, om vi går och tittar på hur lever ni som ni lär själva? Hur dricker ni? Jag själv dricker väl för sällan, håller jag på att säga, och kanske lite för mycket. De gånger jag dricker, då dricker jag väl kanske de här typiska... Som du varnade för att dricka på helgerna. Ja, jag dricker väl mycket, men man försöker väl undvika de här jättemängderna. Det kan inte sådär lite varje dag? Nej, det dricker jag inte faktiskt. Nej. Du har ju med dig din indiska tradition. Där dricker inte kvinnor överhuvudtaget. Nej, det var ju särskilt förr i tiden. Det var ju att kvinnorna fick inte dricka. Så jag har kanske druckit max 5 glas vin i hela mitt liv. Det är också under protest. Under protest, för du blir väldigt påverkad av bara väldigt lite. Ja, jag tycker inte om smaken. Jag tycker man kan ha mycket rolig... Kan du ge en förslag på en bra alkoholfri drink som du brukar beställa? Jo, man kan ta alkoholfria viner om man tycker om det.
annars det är massa goda alkoholfria cocktails de gör, drinkar. För det börjar tänderna bli riktigt bra. Ja. Jag brukar ta hemma ibland den här gin och tonic utan gin. Okej, ja det är bra. Hur är det med dig då? Ja, jag slutade att dricka för 1,5 år sedan drygt. Mm-hmm. Var du orolig att du drack för mycket? Ja, det var svar ja, absolut. Mm. Dåligt humör och minnesförluster, minnespåverkan och sådana saker. Så jag mår mycket bättre nu. Så du säger konsekvent nej? Ja. Är det svårt? Ja, det är inte så svårt till vardags, men det är ett bekymmer på fester. Mm. Alltså, svenskar är ju väldigt alkoholfixerade. Ja. Och om man inte, det är väldigt enkelt man med sig bilen, då kan man ju säga att man ska köra. Men annars får man ju säga att man inte vill ha, då tycker de att man är oartig. Och sådär. Vad är det annars, för fel att ta den? Du ska väl bara ta ett glas? Ja, du som brukar ta i sådär. Men också, de respekterar på slutet, ja, när ja, de vet går, att man inte dricker. Man har ju ett nätverk, och det, när man har träffat det en gång i alla fall så brukar det släppa. Hörrni, vi har fått många synpunkter här också. Vi sitter i tv och dricker vin. Jag fick bland annat när jag hade champagnelunch, men nu imorgon så har jag bjudit in till en bar, nämligen en kaffebar. Valbar hos Malou heter det, och det är imorgon. Karin Jämtin, Isabella Lövin och Ulf Kristersson som kommer. Och dessutom så ska vi ha ett nytt tema som jag ser fram emot. Förorten tar ton. Vi ska se vad som händer i förorten. Det är en helt annan verklighet än den politikerna har. Kartellen kommer hit i alla fall, Sebbe.